Då är det dags för Emma Hagström Molin som är idéhistoriker men som också har varit med i den kulturhistoriska forskarskolan. Och jag tror att du kommer att prata om pojkar på 1600-talet. Ja, det skulle man kunna säga. Jag kommer att prata om samlingar, arkivsamlingar bland annat som processer skulle man kunna säga under 1600-talet. Och jag tycker det är extra roligt att presentera efter Ingrid och Elin som har varit en stor källa till inspiration för mig i mitt arbete. Jag ska också säga att jag har en bakgrund som bokhistoriker så att jag liksom har både det här liksom idéhistoriska approachen och också den här materiella kulturapproachen med mig från början. Och min avhandling ser ut så här, den heter Krigsbytets biografi. Jag vill inte ha med mig det här exemplaret hem, så först är kvarn den som är intresserad av att haffa ett ex. Och jag tänkte försöka helt enkelt att sammanfatta hela den här avhandlingen på 10 minuter. Vi får se hur bra det går. Min avhandling analyserar då byten i Riksarkivet, Uppsala universitetsbibliotek och på Skokloster slott under framförallt 1600-talet. Jag utforskar här hur så kallade kulturella byten bestående av framförallt då arkivhandlingar och böcker men också en del andra föremål tittar jag på. Hur de här bytena skapades i olika rumsliga och tidsliga sammanhang. Och med skapades så menar jag att de här föremålen då tolkades av olika ämbetsmän som till exempel arkivarier och bibliotekarier under 1600-talet då framförallt. Genom olika materiella praktiker som jag tittar på, alltså hur man klassificerade och rumsligt organiserade samlingar till exempel. Jag studerar även hur de här bytena i kraft av sina materiella egenskaper hade olika effekter som både möjliggjorde och utmanade olika slags samlingar i det svenska kungariket. Jag jobbade med en objektgeografisk metod och jag tänker faktiskt inte prata så jättemycket om den idag så ni får gärna ställa frågor om ni vill om det efteråt. Så undersökningens tyngdpunkt ligger på 1600-talet, men jag har valt att belysa aspekter kan man säga av de här föremålens livshistorier fram till idag. Jag insåg ganska så snabbt att svenska krigsbyten var en nationalromantisk konstruktion, föga förvånande, som formerades från slutet av 1800-talet kring 1900 som starkast. Och jag kände att jag var tvungen att skala bort den här tolkningen från mitt material för att jag skulle kunna förstå andra aspekter av hur byten skapades innan dess att de tillskrevs en nationell identitet. För det gjorde man inte med de här föremålen under 1600-talet. Så att vi kastar oss in i kistan, tänkte jag. Och mitt första empiriska kapitel som heter Att lägga i kistan. Den här bilden är från 1500-talet så den har ingen koppling till mitt material. Men jag tänkte som någon slags liksom, stämningshöjare, höll jag på att säga. Inte riktigt kanske, men här ser vi lite plundring i alla fall. Det kunde gå till. Och i det här kapitlet Att lägga i kistan så diskuterar jag ett grundläggande resultat för min undersökning. Det vill säga att ordet krigsbyte inte fanns i det svenska språket under 1600-talet. Det första belägget gjordes 1712. Och då menar jag att det här säger någonting om den grundläggande förståelsen av de här föremålen i den tid då de först skapades som byten. Alltså de beskrevs istället som föremål som var komna eller hämtade från en viss plats. Och min analys har då istället fokuserat på hur byten tolkades dels utifrån sina material, det vill säga vad de bestod av. Dels utifrån sin geografiska identitet, var de kom ifrån. Från sina genealogiska kopplingar, det vill säga vem var det som hade ägt de här föremålen tidigare. Och också utifrån sin, de kunde också tillskrivas konfessionella egenskaper ska jag säga. De kunde till exempel tolkas som katolska eller jesuitiska föremål. Och de värderades även utifrån sina temporala kvaliteter. Alltså det vill säga, var det här ett gammalt föremål eller var det nytt? Och det är alla de här kvaliteterna eller egenskaperna då som var en del av byternas identitet under 1600-talet. Det var utifrån de här kvaliteterna som de tolkades i första hand skulle jag säga, snarare än just det faktum att de var byten. Och min poäng är då att alla de här kvaliteterna, de är instabila i ett längre tidsperspektiv och jag gör flera poänger av det i min analys så att man kan se hur det här förändrats då över tid. Om vi raskt vandrar till Riksarkivet så har jag där studerat arkivhandlingar som gjordes till byte i den livländska
borgen Mittal 1621. Och hur de här arkivhandlingarna kom att delta i skapandet av Vasakungarnas genealogiska krönikor på slottet till kronor i Stockholm. Och vi ser ett exempel på en av de här handlingarna som gjorde till byte i mitt av 1621 på bilden. Och mitt av handlingarna, de kom att införlivas med och bidra till att skapa ett riksarkiv som samtidigt då organiserades efter Vasakungarnas släktlinje. Det här bytet hölls först samman, man lade det i ett speciellt skåp, vilket visade på hur högt man värderade de här handlingarna eftersom det var bara de finaste handlingarna som hamnade i skåp i arkivet vid den här tiden. Men med tiden så kom det här bytet att splittras och en del av de här dokumenten kom helt att förlora sin mittalska identitet eftersom de blandades med andra handlingar och sorterades in i de här kungarnas olika skåp som man kan säga ses som slags materiella krönikor som kunde tjäna historieskrivning i den här tiden. Andra delar av det här bytet kom att förvaras i helt andra delar av slottet till kronan vid den här tiden eftersom de inte fick plats i arkivrummen och kanske heller inte då passade in i det här narrativet som etablerades i Riksarkivet vid den här tiden som då syftade till att legitimera en expanderande kungamakt. Och det för mig vidare till biblioteket, Uppsala universitetsbibliotek, som inrättades under 1620-talet. Och en av de mest intressanta resultaten som jag hittat där är att det här biblioteket ordnades delvis, alltså böckerna och samlingarna ordnades delvis med hjälp av det epistemologiska system som följde med byten från jesuitkollegorna i Riga och Braunsberg. Alltså genom det här bytet så fann bibliotekarierna ett verktyg för att hantera samlingarna i stort. Och det första bibliotekshuset som fanns i Uppsala hade två våningar och de här våningarna rymde varsitt bibliotek kan man säga. Och de här biblioteken fyllde olika funktioner och det kan man då se i de här två första bibliotekskatalogerna från 1641 då, som fångar vardera samling. Så ordningen i det övre biblioteket följde de ämnen som gavs vid universitetet i den här tiden. Medan det nedre biblioteket höll mycket äldre tryck och handskrifter, till exempel katolska liturgiska texter. Och de här texterna, eller böckerna, de tolkades först och främst som konfessionella och historiska föremål. Så Uppsala universitetsbibliotek hade då under 1600-talet två bibliotek. Det ena var ett universalbibliotek som tjänade universitetets pedagogiska syfte. Det andra var en historisk samling och de här samlingarna förvarades då under ett och samma tak. Och här blir också klassifikationens instabilitet mycket tydlig om man tittar på hur man hanterar teologiavdelningen i det övre biblioteket under en längre tidsperiod. För från början så var avdelningen för teologi i det övre biblioteket dogmatiskt blandad och allting gick under kategorin teologi. Med tiden så kom man dock att organisera den här avdelningen hierarkiskt och då kommer den lutherska böckerna först. Men lite längre fram, kring 1700, då gör man en kronologisk organisation av den här samlingen. Och då kommer den katolska före de lutherska böckerna. Så att den här avdelningen kommer att spegla en slags konfessionell utveckling kan man säga. Den här avdelningen förkroppsliga europeisk konfessionshistoria genom sin materialitet. Man gör också förflyttningar av böcker mellan de här våningarna, det övre och det nedre biblioteket. Och då kan man se att vad som uppfattades som aktuell kunskap och vad som uppfattades som något som var ett historiskt föremål, det är något som också är förändligt över tid och som också omförhandlas, ska jag säga. Avslutningsvis så ska jag säga någonting om Skokloster slott också. På Skoklosters slott så skapade Carl Gustav Wrangel tillsammans med sin hustru, sina bibliotekarier och sin rustmästare vad som bäst kan beskrivas som krigsmuseer med hjälp av ett mycket noggrant utvalt byte. Om kungar som Gustav II Adolf till exempel kunde konfiskera hela samlingar så gjorde en fältherre som Wrangel, han tog istället sig tiden att välja ut enskilda konstföremål eller ett mindre antal böcker eller arkivhandlingar när han tog byten. Wrangel är intressant också för att han lade mycket tid och pengar på sitt samlande i övrigt och han konsumerade helst av allt det som var det senaste inom vapenteknologi till exempel eller böcker som var nytryckta och som var
praktiska handböcker och liknande, sånt som han kunde ha nytta av. Och när han gjorde böcker till byten så kan man säga att å ena sidan så kunde han ta exakt samma typ av böcker som byten som han annars skulle ha köpt genom sina bokagenter i Europa. Kommer jag av mig lite bara för att jag såg att jag hade lite tid kvar. Ja, han kunde å ena sidan ta exakt samma böcker som han annars skulle ha köpt. Å ena sidan så kunde han göra byten till föremål som han inte konsumerade på andra sätt. Och då tog han gamla föremål med en lång historia, och det är det som vi ser i bilden där. Det är en bönbok som har tillhört en dansk kvinna som heter Brete Knutsdatter. Ett personband med initialer på. Vi ser också att hon har skrivit sin självbiografi i början av den här boken för hand, som i övrigt är ett tryck. Och med ett sånt här föremål så följer förstås ett unikt narrativ, en geografisk koppling och en genealogisk berättelse. Och den här sortens byten då, oavsett om det rörde sig om en bok eller ett vapen, så kan man säga att de omsattes av Wrangel och hans krets till att berätta en samtidshistoria om honom som en framgångsrik krigare. Så på så sätt så blev Wrangels byten till samlingarnas triumfer. Och man kan säga att slottets övergripande krigiska narrativ blev med tiden så pass framgångsrikt att besökare under 1700- och 1800-talen såg krigsbyten överallt i slottet, trots att det fanns särskilt många av dem i samlingarna. Så jag tror att det passar ganska så bra att avsluta med det här exemplet, eftersom Wrangels byten på pås och kloster blev mer till byten än föremålen i de tidigare två exemplen, inte minst inom loppet av en längre tidsperiod. Så där tänker jag avsluta. Stort tack Emma, och igen så har vi tid för någon fråga, och där ser jag att Eva Silvén viftar med handen, ivrig att få fråga lite. Och vänta på micken istället. Det var inte därför. Det var jättespännande. Jag tänkte bara fråga, du nämnde tidigare att man inte använder ordet krigsbyte, men sen komna från eller hämtade från, då undrar jag, har det någonsin dykt upp det här begreppet hemfört, som ju sen blev benämningen på de etnografiska koloniala hemförandena av föremål från? Inte vad jag kan minnas så här på rak arm, nej. Och också, jag har ju självklart tittat på liksom latin och tyska också. Ordet byte finns ju i språket, men det används inte. Det används, enda stället jag stött på det är i krigsartiklarna, Gustav II Adolfs krigsartiklar. Men då är det ju inte någonting som kungen gör, utan det är någonting som soldaterna kan göra. Hemfört kan man ju annars tänka sig skulle kunna ha använts, men bra, tack. Tack så mycket, Emma.